Credit Funnel 4 så har vi, jag kanske kan använda min räknare bara då. Så, med två decimaler. Vad har vi där? 3, ruten ur. Så 1,73, så har vi A där. Ruten ur 3 är 1,73 med två decimaler. B. Ruten ur 30. Ruten ur 30. Ruten ur. Så har vi 5,48. Cirka. Med två decimaler. Jag skulle skriva så. Så. C. Ruten ur av 300. Så det ska vara 17,30. Det är någonting i alla fall. Ska vi se. Se. Där. 300. Röten ur. 17,32. Varför det? Därför att röten ur 10. Den här 300 kan man skriva som 100 multiplicerat med 3. Och då kan man göra röten ur 100. Multiplicera med ruten ur 3. Då har man 10 multiplicera med ruten ur 3. Så ruten ur 3 är, ja, där ju. 2 kanske det nästa. Det är därför att jag har sagt 17, någonting. Då får man 17,32 med 2 decimaler.